Detta är världens ljusaste TV och när jag tittar på den på IFA-mässan i Berlin så blir jag seriöst bländad. Med 5000 nits så är den helt galen, men som TV-expert så vet jag att den ändå inte är ljus nog för att vara ett problem. TV-apparater behöver bli ännu ljusare. Häng med så ska jag förklara. Alla vi som förevigar ögonblick med en kamera eller en telefon vet att förlorade filer innebär katastrof. En extra backup är därför extremt viktigt när vi jobbar med saker som inte får gå fel. Med en liten och smidig extern SSD så kan du snabbt säkerhetskopiera dina viktiga filmer och foton. Att sedan den externa SSD:n i sin tur är skyddad för tuffa tag ger den en extra trygghet. Till exempel som T7 Shield från dagens videosponsor Samsung. T7 Shield är IP65-klassad och stötsäker från 3 meters fallhöjd, vilket gör att den kan tryggt följa med på alla dina äventyr. Du behöver inte heller vänta länge på att dina filer ska överföras. Eftersom T7 Shield använder PCI Express NVMe-gränssnitt så har den upp till 1000 MB per sekund i läs- och skrivhastighet. Det är faktiskt så snabbt så att du kan redigera videos och foton direkt ifrån Shielden. Samsung T7 Shield är därför en perfekt backup för alla oss som lider av obotlig otur och den funkar lika bra på mobilen som på datorn. Om du vill ha lite extra säkerhet för dina viktigaste filer så hittar du en länk till Samsung T7 Shield i beskrivningen. En påkostad TV kan nå 1000 nits i ljusstyrka och de bästa kan nå 2000 nits i vissa fall. TCLs nya X955 når 5000 nits enligt specifikationerna. Det låter ju helt galet. Och det är det. Jag har bara sett en liknande TV förut, för 5 år sedan. Då var det en Sony-prototyp som aldrig kom till marknaden, men som levererade 10000 nits. Så här sa Nordic Hardwares dåvarande chefredaktör Anton om min reaktion då. Men alltså, det är som Joel på Surfa sa, skit i svarta, jag vill ha 10000 nits. Det är också exakt vad den här TVn gör, för det är en LCD-TV som inte har perfekt svarta. Men TCL har slagit ett nytt rekord här. Tillverkaren som var först ut på marknaden med mini-LED-teknik levererar nu 5000 dimmingszoner i sin största 98-tumsmodell. Det kan jämföras med 1000 till 2000 zoner som många påkostade konkurrenter har. Resultatet är en bild som är ljusstark men som också har riktigt bra kontrast. Men nu till frågan som alla ställer sig. Är inte 5000 nits alldeles för ljust? Innan jag svarar på det så stanna kvar så ska jag snart berätta varför vi borde önska oss 10000 nits. Men nu, nej, det är absolut inte för ljust. Den här TVn kommer nämligen vara exakt lika ljus som konkurrenterna 99% av tiden. Den högsta ljusstyrkan är reserverad för små och ljusa detaljer av en bild, såsom en sol som reflekteras eller en stark lampa i taket av en scen. Bara då är 5000 nits aktuellt. Och för att göra en liknelse här så kan man säga att en blå himmel en solig dag är runt 10000 nits. Tittar du då upp på den så fyller den hela ditt synfält. Här pratar vi om 5000 nit på en liten del av bilden, en liten del av ditt synfält. Resten av bilden kommer dessutom ha exakt samma ljusstyrka som andra TV-apparater. HDR funkar nämligen så att det ger utrymme för både mörka och ljusa toner, men alla delar av bilden har en bestämd ljusstyrka som ska vara lika ljus på alla TV-apparater. Sen kan man såklart visa bilden på ett sätt som inte är tänkt. Då kan den bli alldeles för ljus, obehagligt ljus. Och så var det på mässan. För att sticka ut på mässgolvet så visade TCL bilder med helt orimligt hög ljusstyrka över stora delar av bilden. Och det gjorde bilden chockerande ljus. Med rätt inställningar så kommer dock aldrig bilder visas på det sättet om inte regissören faktiskt har det som målsättning, att blända dig. Vilket de väldigt sällan har. 5000 nits kommer att vara perfekt för nästan alla filmer. De flesta filmerna och tv-serierna är nämligen gjorda för ett tak på max 4000 nits. Och i verkligheten så är det troligen där som TCLs tv kommer att hamna i många situationer. Men tv-apparater borde egentligen bli ännu ljusare. Ska vi återskapa solen så krävs 1,6 miljarder nits. Då bränner det ju också bokstavligt talat upp ögonen. Så det ska vi inte göra. Men vi kan absolut komma upp i 10000 nits. 10000 nits är nämligen taket för HDR-formatet och ger en ännu bättre bild, som Anton sa. Det här är grymt jäkla häftigt. Upplevelsen att ha 10000 nits är svår att beskriva. Och här är det än en gång bara små detaljer som visas så ljust. Så det kommer inte att blända dig.
TCL X955 ska säljas i storlekarna 85 och 98 tum och väntas lanseras någon gång i år. De har ett ännu okänt pris, men TCL brukar vara rätt prisvärda, som en gissning är någonstans mellan 60 och 100 000 kronor. Vilket är superdyrt såklart, men nu snackar vi också om galen prestanda och enorma storlekar. Och för att vara helt ärlig så är detta den absolut bästa LCD-tvn som jag har sett. Vill du ha en bra tv hemma så kan det räcka med den du redan har. Men det är viktigt att du har rätt inställningar på den. Här är en kort video om de tre inställningar du behöver för att få bra bild. Gilla gärna den här videon och prenumerera så ses vi snart här igen. Ha det fint tills dess. Hej då!